Då gör vi första öglan. Vi håller i tråden med ena handen. Tar tumme och pekfinger med den andra. För under tråden. Och fiskar upp. Gör en ögla. Som vi drar åt. Tar virknålen. Och stoppar in i öglan. Så. Första öglan gjord. Nu gör vi luftmaskor. Då tar vi virknålen. Tar under tråden. Hämtar upp tråden alltså. Och drar igenom. Då är första maskan. Här. Vi fortsätter. Under. Hämtar upp. Drar igenom. Under. Hämtar upp. Drar igenom. Under. Hämtar upp. Drar igenom. Så gör man så långt som man behöver. Nu ska vi göra första varvet. Då ska vi stoppa ner virknålen i andra maskan. Det är en, två, den andra alltså. Ner i maskan. Hämtar upp garn. Så vi har två maskor på virknålen. Hämtar runt nålen. Och drar igenom båda. Ner i maskan. Hämtar upp. Och igenom båda. Ner. Hämta upp. Två maskor på nålen. Ett omtag. Och igenom båda. Nu ska vi vända. Då gör vi en vändningsmaska. Som är en vanlig luftmaska. Under. Hämtar upp. Och igenom. Så vänder vi på arbetet. Nu ligger maskorna ovanpå. Som ett pärlband. Nu ska vi stoppa ner virknålen genom. Den första maskan. Och då ska det vara under två trådar. Som är hela maskan. Hämtar upp tråd, drar igenom, omtag och igenom båda. Igenom båda, hämtar upp, omtag, igenom båda. Och så sista. När man är färdig med virkningen så tar man av tråden. Så drar man ut. Så. Klart. Tack så mycket.